Hej på er och välkomna till den första videon på den här nya YouTube-kanalen som jag precis har startat. Jag heter Albin Jonsson och idag tänkte jag gå igenom lite vad jag har gjort med min hoj nu i vinter. Det är en ny hoj, en KTM 300 EXC 2016 som jag har byggt om till en stunthoj helt enkelt. Målet med detta bygget var att få en stilren och så original hoj som möjligt. Alltså hålla den så fabriksaktig som möjligt men ändå ha den fullt stuntkittad. Så därför har jag valt att inte bygga om min bakram som de flesta gör. De bygger om en ny i stål och bygger om med lite pegs och sådär. Men jag har valt att skruva mina pegs i ramen och skruva fast min boot hoop där bak. Det är vissa som inte tycker det är så bra idé för de tror inte att bakramen kommer hålla. Men det tror jag. Jag vet dock inte, men hittills har det funkat och jag hoppas att det ska funka i framtiden också. Jag blev i alla fall nöjd med resultatet och det blev en väldigt stilren och snygg look tycker jag. Det man också gör är att sätta dit en extra broms på styret. En extra bakbroms som sitter under kopplingen. Det gör man för att man ska kunna manövrera bakbromsen med fingrarna när du inte har foten på fotbromsen. Det de flesta lägger märke till som de ser skillnaden från när det var en enduro som det var när jag köpte den är hjulen. Och de har jag bytt från crosshjul till supermotardhjul då. Så nu är det 17 tum bak och 17 tum fram och inga dubbar utan det är landsvägsdäck helt enkelt. Och det är KTM Power Parts originalfälgar som jag köpte hos JE68 som jag har ett samarbete med som funkar väldigt bra. Handbromspumpen kommer från 50 Stunt, det är Ryan Moore. Han var en av de första i världen att stunta med supermotard och därför utvecklat och byggt stuntkit som passar till bland annat KTM. Det var lite därför jag valde KTM också, för det finns delar att köpa som går att skruva på direkt så man slipper bygga själv. Och det går smidigare om man vet att det funkar. Mer kring bromsarna. Jag har satt dit en 320 mm bromsskiva fram. Vilket gör att få lite mer bromsverkan. Vilket hjälper mig när jag ska göra stoppis. Vissa byter till ett fyrkolsok och sådär lite värre grejer. Men min budget räckte bara till en större bromsskiva. Men jag tycker att det funkar bra. Har gjort hittills. Får se om jag byter upp mig i framtiden. Någonting som många undrar är hur jag har gjort med pegsen som sitter nere vid hjulaxlarna. Och det är faktiskt ett av de enklare ingreppen på det här bygget. Hjulaxeln är ihålig, så det du behöver göra är att borra hål i muttrarna som sitter på sidan. Dra igenom en gängstång och sen kan du bara skruva dit pegsen. Så det är väldigt enkelt. Och pegsen kan man köpa på vilken cykelaffär som helst. Jag kör med nylonpegs, så de är gjorda av plast och de glider bra mot asfalten och hakar inte fast. De pegsen som jag har och står i har jag en lite räfflad yta på för att få bättre grepp. Och de som är nere vid hjulen är bara till för att skydda hojen helt enkelt. Uppe vid styret med har jag en helt vanlig barpad för att det ska vara skönare när man gör bland annat HC-ringar. Det är inget jag gett mig på än när jag kommer göra det i framtiden och då är det skönt att ha något mjukt under knäna. Jag tror faktiskt att det var allt och har ni några frågor kan ni kommentera här nere och glöm inte att prenumerera för den här kanalen har jag tänkt uppdatera regelbundet och ni får se helt enkelt.